Hans, vill du vara snäll och komma fram? Jag tänkte att du skulle ha gett mig, försökt uttala ditt efternamn. Men jag vet inte om jag vågar. Jag tycker att det är lättare att säga Via Blanca. Kan du säga Via Blanca? Via Blanca. Där har vi det. Hans, välkommen till Malmö. Välkommen till Emanuelskyrkan och välkommen till Israels vänner. Tack så mycket. För kunna Herrens ord för oss nu. Amen, tack för det. Kära låtsasid. Solchan eller Shulchan. Shulchan, inte Sol, nej. Shulchan. Shulchan. Mycket ska det vara. Så ja. Ja, mitt efternamn, ja. Weichbrot. Jag hade ingen aning om vad det betydde förrän en dag när jag gick i sjuan. På tyska lektionen satt jag och ska erkänna att jag satt och småslumrade lite. Mycket dålig förebild. Och så plötsligt så var vi inne i, jag tror det var kapitel 13 i vår tyska bok. Frau Gisela Weber skulle in till en butik och köpa en stor limpa. Och så plötsligt dök mitt namn upp, mitt efternamn uppdelat i två ord. Och det blev alldeles tyst i klassen. Och alla tittade ner i boken och sen tittade de på mig. Och sen tittade de ner i boken igen. Och sen bläddrade vi alla samtidigt frenetiskt tillbaka till ordförklaringen för att få reda på vad mitt namn betydde. Jag med ångest och alla andra med skadeglad förväntan. Och vi fick alla samtidigt reda på att jag heter mjukt bröd. Det släppte lös en enorm våg av kreativitet över mina kära medelever i klassen. De uppfann väldigt många roliga namn på temat just mjukt bröd. Det fanns mycket att liksom bygga vidare på. Det är min farfars farfar och farfars farmor var judar som kom in från Tyskland. Och som verkar ha tagit sig namnet Weichbrot precis på den tiden. Så... Det är ett lite speciellt namn. Nåväl, kära vänner. Det är en glädje för mig att få vara här idag. Och jag vet att det finns en del ungdomar här. Och hur du definierar åldersmässigt att vara ungdom vet jag inte. Själv så tycker jag att jag är normalt gammal. Och jag märker hur jag flyttar det här normalt. En normal ålder flyttas hela tiden uppåt för mig. Så just nu är det väldigt normalt att vara 52 år. Och är man då yngre än det för mig, då är man en ungdom. Så alla som är under 52 är ungdomar i mina ögon. Det där liksom, det ökar spannet att kunna vara ungdom i min värld för varje år jag själv blir äldre. Men jag har förstått att det är en del ungdomar här och det är väldigt roligt att ni är det. Kanske en del som tittar också. Och jag kommer ha det lite, ha med mig det i alla fall i tanken. Och kommer vara helt obekymrad för om jag säger sånt som väldigt många experter här redan kan framlänges och baklänges och läser mycket välkända texter för jag kommer att hålla mig hos bland det välkända tror jag. Och jag skulle vilja börja med att dela när vi byggde hus i Göteborg eller rättare sagt Mölndal där vi bor. Och det var inte vi som byggde, så du behöver inte se imponerad ut, utan vi anlitade ett husföretag som byggde åt oss. Men däremot betalade vi, så någonting stod vi för. Och ni vet, de fick spränga, för överallt i Göteborg, var man än är, så är det klippan direkt när du kommer ner. Så man måste spränga. Och det var en skrämmande syn att se vår tomt. När de hade sprängt, för ni vet berg växer när det kommer upp i dagen. Och de hade sprängt en stund, jag kom dit. Och hela vår lilla tomt såg ut som ett stort sån här stenupplag. Det var som en sån berg av sprängsten. De fick köra bort med över 50 lastbilar med sprängsten. På vår bekostnad. De gjorde det inte gratis.
Och man tänkte, wow, det här måste ju leda till någonting alldeles fantastiskt. Och mycket riktigt, efter det börjar de bygga grunden. Och de höll på länge att gjuta grunden. Så jag var riktigt förväntansfull. Och så ringde de till mig en dag när de hållit på flera veckor efter att de hade forslat bort den här sprängstenen. Och så sa de, nu har vi byggt grunden, nu har vi gjutit grunden. Nu kan du komma och titta. Och jag åkte dit med förväntan. Och jag kom till vår tomt och tittade upp. Och plötsligt var ju all sprängsten borta, så tomten såg ganska normal ut igen. Och så kom jag upp och såg grunden. Och jag gick runt där på den här cementplattan som det ju var och försökte liksom uppbåda entusiasm. Men jag måste erkänna att jag var lite besviken. Flera veckor för det här. Du vet, det var inte mycket för världen när man gick runt där på grunden och tittade. Det var ju liksom som en liten platta bara. Men så plötsligt slog det mig, vänta nu. Det här är ju stort. Det här är ju fundamentalt, monumentalt. För det här är ju det som huset kommer att vila på. Det här är det som definierar hur huset kommer att se ut. Det här är ju själva förutsättningen och inriktningen för hela huset. Och då fick jag tillbaka fascinationen när jag såg på denna lilla cementplatta. Och kanske kan man likna den bibeltext vi läste och som jag nu ska säga något om för en grund. Den kan verka oansenlig. Det är bara 3 verser. Det hände för 4000 år sedan. Gud talade till ett gammalt par som heter Abraham och Sarai. Men det Gud säger där lägger en grund som riktar in hela bibelhistorien. Så vi hoppar in i första Mosebok 12 och tittar på den här texten igen. Är ljudet okej förresten? Helt okej, bra. Det står så här. Herren sa till Abram, gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig ska jordens alla släkten bli välsignade. Och vi börjar från början här. Och märkligt nog var ju inte texten på svenska från början, vilket är nästan ofattbart att ens ta in, men det var på hebreiska. Och judarna är väldigt praktiska. Istället för liksom att grubbla sig gråhårig över vad man ska ha för rubrik för en text, så tar man helt enkelt de första orden i texten. Det är ju ganska smart. Och här är ju de första 2 orden är lech, lecha. Kan ni säga lech, lecha? Underbart. Mycket ska det vara, då blir det härligt. Och det här, mina vänner, det kan översättas från hebreiska till svenska på 2 sätt. Och nu blir rabbinerna förtjusta. För det här, det är ingen motsättning mot att Bibeln är Guds ord. Tvärtom så tänker judarna att det här är ju någonting som på något sätt är ännu ett tecken på att Bibeln är Guds ord. Att Guds ord är så rikt så att det kan betyda 2 saker på samma gång. En sak som rabbiner ibland kallar skriften för är havet. Och ni vet, om jag sticker iväg bort hit till vattnet och tar med mig en hink hit med vatten då. Jag är ju lika stor dåre om jag tror jag har fått med mig hela havet hit som om jag tror att jag förstår hela Bibeln. För det är Guds ord, det är oändligt rikt. Och lech lecha, för det första kan det betyda, det är från det hebreiska verbet halak. Det kan betyda gå, gå. Alltså man klipper av het när man gör imperativ och så gör man det lite snabbt. Lech lecha, gå, gå. Och då funderar rabbinerna, varför säger Gud gå 2 gånger? Ja, de tror ju Bibeln är Guds ord. Precis som den kristna kyrkan bekänt i 2000 år. Det är klassisk kristen tro. Att tro Bibeln blev precis som Gud ville. Och då tänker man, det är inte av en slump som Gud säger då gå 2 gånger. Varför? Jag hade bibelklasser, för jag har ofta bibelklasser och får tala om det här.
tala om Israel. Då hade jag bett folk att komma med gissningar, men nu är vi lite många för det. Då kan jag säga att det skulle kunna vara att Gud sätter ett stort, fett utropstecken. Han säger gå. Det är monumentalt, det är omvälvande, det är nyskapande, det är en milstolpe. Ni stiger in i någonting helt nytt, det är dramatiskt, det är högoktanigt. Gud stryker under hur viktigt det är att de nu stiger in i det som Gud kallar dem in i. Och sen fanns det ju en betydelse till, nämligen lech. Gå lecha, till dig. Man kan också översätta de här två orden, gå till dig. Och då funderar binerna vidare, men vänta nu, är inte det här väldigt konstigt? Jag menar, Abraham och Sara, deras namn skulle utökas och Abraham betyder hög far, men han fick en bonusbokstav så han kom att heta Abraham, far till många. Och Sara betyder förstinna, underbar betydelse, med auktoritet och höghet. Och de ska ju lämna tryggheten, de ska lämna säkerheten. Och de bodde ju på den tiden i något som måste betecknas som den civilisationens centrum. Som att bo i New York idag. Och att dra ut till det land som de blev anvisade långt ut i ödemarken från deras perspektiv var ungefär som att bli kallad från New York City till nordvästra Kiruna. Och ändå säger Gud, gå till dig. Vad menar han? De ska ju lämna det som är dig. Men så fortsätter rabbinerna och säger, är inte det här typiskt Gud? Det här är det sanna självförverkligandet. Det ligger inte i att upphöja sig själv. Det ligger inte att följa sin egen väg och sina egna planer för att göra sig själv så stor som möjligt. Nej, det ligger i att följa Herren dit han leder. Då är man alltid hemma. Vare sig man stiger rakt ut i det okända så är man alltid hemma. Man finner sig själv när man på det sättet förlorar sig själv. Och ni vet, det här påminner om någon jag känner. Var det inte någon som stuffade runt för 2000 år sedan och sa till chockade människor, följ mig. Och följ mig. Det var inte en inbjudan bara att delta på bibelstudium. Det hade varit gott nog. Nej, det var rabbinens inbjudan att dela 24 timmar om dygnet. Att lära sig genom att läsa rabbinens liv. Det var det Jesus bjöd in sina talmidim, sina lärjungar till. Lech, lecha. Och så läser vi vidare. Herren sa till Abraham, gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Här har ni första beskrivningen av vad Israel är för land. Israel är landet. Där Gud, jag menar han är lika nära överallt och det tror vi, amen. Han finns lika mycket här, absolut. Men det är någonting särskilt med Israel. Det är Guds uppenbarelseplats nummer ett. Och ordet uppenbarelse, det är sådana ord som man kan göra till ett fromt specialord och så tänker man inte vad det betyder. Men uppenbarelse betyder helt enkelt att Gud visar någonting. Så det Gud säger här, det är att detta lilla land som kom att vara i centrum för nästan alla civilisationer på ett eller annat sätt, på tröskeln till varje stort imperium, satt mitt i världen, väster om Asien, norr om Afrika, sydöst om Europa och västvärlden. Detta land som på ett märkligt sätt ligger i mitten och har gjort så i 4000 år. Det landet, säger Gud till ett par för 4000 år sedan, det här är landet. Det jag på speciellt sätt ska visa vem jag är och vad jag vill. Och det har varit erfarenheten hos miljoner och åter miljoner genom 4000 år. Och en stor del av Bibeln har ju hänt
just i Israel. En enorm glädje som jag ofta får ta del av, det är att ta med sig vänner till Israel. Det är bland det härligaste man kan göra. Jag brukar säga att det är världens lättaste jobb. Man tar ner folk till Israel, man ställer dem där, man umgås lite grann och ber tillsammans till vår far Israels Gud i Jesu namn. Och så plötsligt så börjar Gud bara tala till människor och så har de haft sitt livs bästa resa. Det är ett schysst jobb alltså. Och så tackar de jättemycket efter resan och tack så fantastiskt mycket, det här var helt underbart. Och man tänker absolut, det var han. Det var han som kom till landet när han visar sig. Och så fortsätter texten. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Så Gud säger till detta gamla par, där Sara redan då egentligen är för gammal för att få barn. Hon tänker, jag kommer aldrig kunna få barn. Nu säger Gud till de två, ni ska bli ett stort folk. Jag har en vän, tro det eller ej. Han heter Jan Sköld. Han brukar säga så här, Gud, han är som han är. Och det kan man väl sannoliken säga. När han säger till ett gammalt par att de ska gå rakt ut till det okända, till nordvästra Kiruna i deras perspektiv, och säger till denna gamla kvinna, redan då gammal, från ett barnafödande perspektiv, att där ska du bli ett stort folk, du ska bli stammor. Och jag hade förväntat mig att vi här hade hittat det hebreiska ordet. Någon som vill hoppa in och få 17 poäng? Jag hade förväntat mig det hebreiska ordet am, som är ett speciellt hebreiskt ord som brukar beteckna just Guds folk. Men det är inte am som står här, utan till min häpnad så såg jag, kommer aldrig glömma när jag läste det första gången, att här har vi det hebreiska ordet goj. Och ni vet, goj, det har vi ju det hebreiska ordet gojim, som vanligtvis brukar översättas med hedna folken. Men det är faktiskt inte det som är ordets grundbetydelse. Jag har kollat noga också när det är Israel med hebreiska experter. Nej, en grundbetydelse för ordet goj, det är, håll i er nu, nation. Så det Gud säger för 4000 år sedan till Abraham och Sara om det folk de ska bli, det judiska folket i landet som är landet Israel, ni ska bli en nation. Ni ska bli ett land som de andra länderna. Ett land med flagga, ett land med gränser, ett land. Inte bara ett låtsasland, utan ett land på riktigt. Det sa Gud för 4000 år sedan. Är inte det lite stilpoäng? Och att läsa de orden, jag kommer aldrig glömma som sagt när jag läste det första gången på hebreiska, att läsa det i vår tid. I denna turbulenta, dramatiska tid, när så mycket skakar, och ta in att det samtidigt är tiden då genom allt kaos, genom all förföljelse, genom all turbulens, genom all storm har judarna kommit tillbaka till det lilla landet igen och de är om igen en nation. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig ska jordens alla släkten bli välsignade. Och här möter vi då Guds syfte med, varför ska han göra allt det här? Jo, nyckelordet som det bara knattrar om här, det är ett ord du har hört många gånger. Välsignelse. Hör talas om det ordet? Och nu behöver jag en stol. Ett av de hebreiska orden för stol i alla fall är kisse. Hoppas jag uttalar det någorlunda korrekt. Tack för det. Nåväl. Har du någon gång funderat på vad välsignelse är för någonting? Alltså, vi pratar ju mycket om det välsignelse, men vad är det? Ja, bara Gud kan det fullt ut såklart, som rabbinerna säger, skriften i havet. Men låt mig ge ett litet språkligt perspektiv. Jag älskar hebreiskan. För hebreiskan älskar det konkreta, det fysiska. Skapelsen är god. Det bara knattrar i skapelsetexterna om hur Gud skapade den här jorden, materien, och den är tov. Den är god.
Min vän, det är Gud som har skapat kryddan och färgen och lusten och att åka skidor på en snötäckt glaciär i hisnande hastighet mitt i vintern. Det har inte djävulen skapat, han är en tråkmåns. Det är Gud som har skapat materien. Och det jag älskar med hebreiskan är att hebreiskan arbetar ofta från en fysisk realitet. Alltså någonting konkret, som det engelska ordet tangible, jag tycker om det. Det är tangible, det är det du kan ta på. Någonting konkret till en andlig sanning. Det var som den lilla flickan. Hebreiskan och allt med Israel och judarna, hur Gud stiger in i världshistorien och blir konkret, och inkarnationen som är kulmen när Gud blir människa, 100% Gud, 100% människa i en person, Gud blir jude. Då var det en liten flicka som hade svårt att sova. Hon var lite mörkrädd. Så var pappa lite stressad. Så pappa hade inte tid med så lång aftonbön och kvällstund. Så flickan hann inte riktigt somna och pappan sprang iväg ut och skulle jobba med sitt. Och så ropade hon på pappa och sa, pappa kan du komma? Ja, då kom pappa mycket tålmodigt tillbaka och så sa hon, alltså pappa jag är ledsen men jag är så rädd här inne. Och då sa pappa till sin flicka, ja men du vet ju att Gud är hos dig. Gud är här, du behöver inte vara rädd, Gud är med dig. Ja okej, sa hon och liksom, ja. Så gick han iväg, men hon var fortfarande rädd. Så hon ropade tillbaka, men pappa kan du bara komma här och vara här en liten stund. Och då kom pappa in och han var lite stressad märkte hon. Och han sa om igen, men mitt älskade dotter, du vet Gud är här hos dig. Även om jag går ut. Och då säger flickan, ja jag förstår det, men jag skulle behöva någon med skinn på. Det är tangible, någonting konkret, någonting du kan ta på. Och just ordet välsignelse kommer ju från en kroppsdel på hebreiska. Och det har jag undervisat många gånger. Det är säkert en del här inne som har hört det. Ni kunde det innan också. Det är inte svårt. Vilken kroppsdel? Precis. Knät. Så när det står i Bibeln, och jag menar ni såg hur det knattrade av ordet välsignelse, det var själva huvudsyftet, varför Gud skapar detta folk och ger dem detta land. Och lägg märke till att syftet var inte bara att välsignelsen skulle komma till de liksom närmast sörjande. Den lilla gemenskapen, det vi älskar att hålla oss till, eller hur? Alltså inte i Malmö talar jag inte om, men i Göteborg. Där är även vi kristna sådana, vi är helst liksom umgås med dem vi redan känner. Den här lilla gemenskapen, vi kommer till kyrkkaffet och vi liksom umgås bara med dem vi känner allra mest. Inte som i Malmö säkert. Men det står ju här i första Mosebok 12, vers 3. I dig ska vad då bli välsignat? Jo, i dig ska hisnande jordens alla släkten bli välsignade. Men när det nu står välsignad, står det alltså på hebreiska berech knäa, beracha, välsignelse. Så det står bokstavligen att Gud knäar oss. Det är inte riktigt det vi tänker, för då blir vi oroliga. Nej, vad det handlar om, det är att det fanns en urgammal tradition att när husfadern skulle proklamera att ett barn var hans barn, oavsett om det var hans fysiska barn eller ett barn han adopterade, då tog han barnet, satte det berech i knät och så beracha knäade han barnet. Genom att lägga händerna på barnet och uttala välsignelsen så proklamerar han för alla, detta är mitt barn. Det här barnet kommer jag beskydda. Det här barnet tillhör mig. Gör ni något mot det här barnet, gör ni något mot mig. Och ni vet, när jag läste det så var det en bibeltext som är mycket välkänd som fick ett helt nytt djup. Ni kanske själva kommer att tänka på vilken text jag menar. Jesus och barnen. I Markus 10, som är Petrus ögonvittnesbörd, säger den tidiga kyrkan, så skriver Petrus om exakt
exakt vad Jesus gjorde rent fysiskt. Och han säger, Jesus gick inte bara till barnen och var kärleksfull i största allmänhet. Nej, det står, han tog barnen, satte dem bärech i knät, la händerna på dem och bärecha, knäde dem. Så han chockade föräldrarna, för han sa till föräldrarna, det här ska ni veta, ytterst sett är det mitt barn. Det är ert barn, halleluja, underbart, absolut, men ytterst sett, det är skaparen som talar. Så att bli välsignad. En inbjudan går ut här ikväll att sätta dig i Jesu knä. Även om man är lång som Josef så har man lika mycket en inbjudan och ett erbjudande att varje dag sätta sig i Jesu knä. Där finns liv, där finns förlåtelse, där finns glädje, där finns kraft. För där blir det så tydligt att du är Guds barn. Och då skulle jag vilja reflektera över detta lite kort. Är ni vakna här i Malmö? Hoppas ni är vakna också online. Hej på er. Ett par reflektioner kring det här. Jag sa ju redan innan att det här är ju en slags grund som Gud lägger. Det som är fascinerande är ju att det här kommer att gälla sen i evighet. Varför? Jo, för att det är Gud som säger det. Det som jag snattrar om lite här och där, ibland kan det vara liksom lite mer på kornet, ibland kan det vara rent trams. Det kommer folk ihåg 3 minuter kanske. Är man, prikar man så här Guds ord, då kan man hoppas att de kommer ihåg det längre. Och det får jag ibland en del tecken på. Men det Gud säger, det varar, det är bestående för evigt. Och vad han gör nu, det är att han utväljer Abraham och Sara av nåd. Av nåd. Det är hebreiskans chesed och också hebreiskans chanun. Och nåd, vad är nåd? För att tala om ett annat bibliskt ord som är så viktigt för oss. Vad är det? Vad betyder det? Jag tycker man kommer väldigt nära om man går via grekiskan charis till latinet. För vad heter nåd på latin? Grazia. Och ni kanske känner till talesättet gratis är gott. Nåd är Guds gratis. Nåd är tecknet på att Gud älskar oss trots att vi inte förtjänar det. Att han älskar dig även en dag då du slirar ner i diket, då du syndar grovt. Han tycker inte om att du syndar, men han förlåter dig för att han dog för dig på korset. Om du bara ber till Jesus om förlåtelse för att han älskar dig. Och det är nåd. Så, Herren utväljer här Abraham och Sara och ger dem löft att de blir stamföräldrar till Guds egendomsfolk för evigt, det judiska folket. De får landet Israel, också det för evigt, och de får det av nåd, utan att förtjäna det. De är utvalda av nåd. Och det blir ju ganska uppenbart om man tittar i texten. Jag menar, här får de reda på att de ska bli stamföräldrar till Guds egendomsfolk. Och de får ett land och det ska vara för evigt. Jag menar, vad ska de betala tillbaka med? Ett par kameler. Det funkar inte. Det faller på sin egen orimlighet. Så de är utvalda av nåd. Men vet du vad? Det här, mina vänner, det är en gudomlig princip. Inte bara de är utvalda av nåd, utan vi. Ni vet, vad var det Jesus sa en gång? Han satt med apostlarna i nattvardssalen. De hade precis gått därifrån, kanske gick längs med vingårdarna på väg ner till Getsemane den sista kvällen innan Jesus skulle dö på korset. Han hade just instiftat nattvarden tillsammans med dem. Och jag menar, det är ju intressant vilket gäng han väljer, eller hur? De här apostlarna. De är kyrkans ledare. I himlen,
dit vi kommer av nåd, om vi säger ja till Jesus. Där kommer jag tacka apostlarna för evigt, för att de är kyrkans ledare och de gudsmän som Gud formar dem till. Men vi märker i Bibeln att de var inte direkt perfekta från början, för att uttrycka sig diplomatiskt. Eller hur? Petrus, en person som lovade runt och höll tunt. Eller hur? En person som gillade att stå längst fram, vassa armbågar. Du såg på en kilometers håll vilket humör han var på, med ett ganska kryddigt språk. Och ja, just den här kvällen säger han till Jesus: du, jag märker att de andra håller på att balla ur, men en sak kan du vara lugn för, jag kommer stå upp för dig no matter what. Det funkar ju inte riktigt så, eller hur? Eller Johannes och Jakob, som Jesus utvalde också. Han kallar dem för Boanerges, och det låter väldigt fromt, men det betyder åskans söner. Och det sa han inte för bara att det var en fin bild, utan det small om dem. De hade svårartade problem med humöret. En gång när en by inte vill ta emot Jesus och han är på väg till Jerusalem för att ge sitt liv som försoningsoffer för mänsklighetens synd, då kommer Johannes och Jakob fram till Jesus och säger: vi har konstruktivt förslag, bränn ner hela byn. Och Jesus säger: tack för förslaget, inte riktigt rätt. En annan gång kommer de med en ödmjuk förfrågan. De skickar fram morsan och ber mamma komma med en liten ödmjuk fråga: skulle mina söner, inget stort, bara skulle de kunna få de två bästa platserna i himlen? Och märkligt nog stod det att de andra apostlarna blev irriterade, för på den tiden kunde man bli avundsjuk. Märklig tid, eller? Och sen har vi Thomas. Alltså, Thomas är till och med duktigare på att tvivla än jag. Det vill inte säga lite det. Men Thomas, efter uppståndelsen, får han möta sina 10 närmaste vänner som han spenderat 24 timmar om dygnet med 3,5 år. Han har sett Jesus gå på vattnet. Han har sett Jesus uppväcka folk från de döda. Han har sett Jesus tala som ingen annan, verka som ingen annan. Han vet att Jesus är helt unik. Och nu kommer de och säger, allihopa säger: Thomas, vi har sett Jesus uppstånden från de döda. Halleluja! Och Thomas säger: jag köper inte den lätta, det tror jag inte på. Vilken uppmuntrare. Jag menar, det är en sån här kille som kan krascha vilken gemenskap som helst. Har ni varit med om sådana surpellar ibland? Va? Eller han utväljer Simon Zeloten. Det låter ju väldigt fint. Simon Zeloten. Han var terrorist. Simon terroristen. Och sen för att krydda allting så väljer han Matteus. Om Simon då liksom höll på att ha ihjäl romarna, så höll ju Matteus på att liksom ta upp pengar och romarnas räkning och skodde sig på det, så han var en överlöpare till romarna. Ni kan tänka att de två hade mysigt i brasan. Perfekt personer för att ha en gemenskap. De tyckte ju nästan likadant, eller inte alls. Är ni med? Vilket järngäng. Så ni vet, när man läser om apostlarna är det nästan som att man börjar misstänka att man själv får vara med. De var utvalda av nåd. Och då säger Jesus till sina älskade apostlar, han säger till dem i vers 16, Johannes 15, så säger han så här: ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt er till att gå ut och bära frukt, och er frukt ska bestå. Då ska fadern ge er vad ni än ber honom om i mitt namn. Och jag tror Herren vill hälsa dig precis med samma sak idag. Det var inte din fiffiga idé att du började söka Jesus, att du sitter här i en kyrka. Nej, det är Jesus som har utvalt dig. Och han utvalt dig av nåd. Han ser inte så mycket till vad du är nu. Han ser till vad han ska forma dig till. Den plan han har för ditt liv, som är större än vad du kan ana. Så Abraham och Sara, precis som vi, utvalda av nåd. Och nummer 2 har jag egentligen redan varit inne på. De är inte bara utvalda av nåd, utan de är utvalda som tecken på Guds nåd. Jag har hört många predikanter lägga ut första Mosebok 12, vers 1-8. Inte minst vers 1-3 som jag lägger ut just nu. Inte så många som utlägger resten av kapitel 12. Man kan tycka av förståeliga skäl. För i slutet av första Mosebok 12 så ballar Abraham ur.
Han är fantastisk, han är underbar. Han är ju en enorm gudsman som Gud formar på ett fantastiskt sätt. Men läs själv vidare i första Mosebok 12, vad händer? Jo, de kommer till löfteslandet. Och det är liksom ingen välkomstkommitté där, det är inget lyxhotell där. Ni hade bokat in mig på ett fint hotell, tack så mycket, med väldigt mjuk madrass och jag kommer sova gott i natt. Det hade inte Abraham och Sara när de kom till Israel, det kan jag tala om för dig. Och så blir det kamp. Det blir hungersnöd. Det är precis som man kan ana att den onde inte tycker om att Guds planer fullbordas. Det blir en smula kamp, vilket alltid blir till dess Jesus kommer tillbaka, när Guds rike ska manifesteras här på jorden. Och då tappar Abraham det. De flyr till Egypten, hals över huvud, och på väg dit säger han till sin fru: du kan väl ljuga med att du är min fru. Kör på något annat. Du kan väl rädda mitt skinn. Om du liksom tar smällen och vi ljuger lite grann om att du inte är gift med mig, så blir det vår plan. Abraham. Sen kommer han tillbaka till Gud och ropar till Herren och tar emot hans förlåtelse och blir en mäktig gudsman. Men vi märker, de är inte bara utvalda av nåd, både de och hela det judiska folket. De är ett tecken på Guds nåd. Och så en till nådapunkt. Det är att Abraham och Sara inte bara utvalda av nåd, inte bara tecken på nåd, utan de är dessutom förmedlare av Guds nåd. Vi märker som en röd tråd genom hela Bibeln, långt innan Jesus, att det judiska folket, Guds egendomsfolk, de har en kallelse att inte hålla det götta för sig själva, utan att dela ut det och visa det för hela världen. Ett tydligt exempel är kung Salomo. När kung Salomo kom till makten efter kung David och han höll sig liksom i Herrens förlåtelse och i Herrens nåd och han vandrade med Herren. Sen kom en lång tid och han hoppade ner i diket och så kom han tillbaka mot slutet av sitt liv. Men han hade en lång tid i början som kung, han liksom höll sig på banan verkligen. Vad hände då? Ja, det hände definitivt inte att de stängde gränserna. Utan det som hände var att människor kom till Israel från nord, syd, öst och väst för att komma dit till Israel och lära sig om Israels Gud och bli välsignad av Israels Gud och ta emot Israels Guds nåd och sen gå tillbaka till sina länder rikt välsignade efter ett möte med den evige, levande, sanne, ende Guden. På samma sätt har vi en kallelse att vara förmedlare av Guds nåd. Det är något märkligt när Herren får röra vid våra hjärtan. För visst kommer det nästan omedelbart en längtan på insidan att få dela ut det här med andra. Så det vi möter i första Mosebok kapitel 12, och jag håller på att gå in för landning. Är ni vakna? Härligt, jag ska börja landa nu. Det vi möter, det är Abrahams förbundet, Berit Abraham. Och Abrahams förbundet, förbund, det är också sådana här bibliskt ord. Vad betyder det? Ja, förbund, det är egentligen bara ett högtidligt ord för avtal. Och du ingår förbund när du handlar på ICA, eller om du handlar på, det var inte för ICA just det här, absolut inte, utan Coop eller vad ni vill, så det tar inte som det. Vad du än handlar, då ingår du förbund. Har du tänkt på det? Du tar varor, jag hoppas du betalar. Det är liksom ett tips, va? Och så betalar du. Så du tar varor, du betalar det som varorna var värda. Och vad är förbundstecknet? Kvittot är ju förbundstecknet, eller hur? Abrahamsförbundet fungerar inte som ett vanligt avtal. Det fungerar inte så att vi betalar lika mycket som Gud. Utan Abrahamsförbundet är ett nådaförbund. Där Gud betalar allt och vi bara tar emot. Och det här, det blir övertydligt i första Mosebok 15. Och det är där jag tänker att jag håller på att landa nu. I första Mosebok 15, och det kan du läsa om själv, så ska förbundet, nådaförbundet,
med ett litet fint ord, ratificeras. Du kanske har hört det ordet. Det ska alltså bekräftas. Och vad händer då? Jo, vanligtvis när man skulle ratificera ett förbund, vad gjorde man? Jo, på den tiden skrev man liksom inte kontrakt. Det är lite modernt. Utan på den tiden var man lite mer brutal och radikal. Det man gjorde var att man tog några djur och så offrade man de djuren och man klippte dem mitt i tu. Och så la man djuren ut på marken och sen gick båda två personerna som skulle ingå förbund med varandra. De gick mellan de här djurdelarna och så uttalar man välsignelser respektive förbannelser över varandra. Så om du håller din del av förbundet, sa man, och så gick man mellan djurdelarna, då må du vara välsignad. Men om du bryter mot din del av förbundet, må det då gå med dig som du har gått med de här djuren. Ganska radikalt. Och nu befaller Herren Abraham när förbundet ska ratificeras. Det här eviga nåda förbundet som utväljer det judiska folket som Guds egendomsfolk och ger dem landet Israel och gör dem till en välsignelse för alla folk runt om i världen för alla tider, vilket kulminerar i Jesus. Messias, Gud och människa på samma gång, försoningsoffret för mänsklighetens synd. När nu det ska ske så började det som en vanlig ratificering att Abraham han befalls att lägga ut och offra de djur på marken. Men sen slutar det vanliga. En tung profetisk sömn kommer över Abraham. Jag säger profetiskt för att han förstår ändå vad som händer. För att han omvittnar vad det var som hände. Fast han liksom var sänkt i en slags profetisk dvala. Och det han får se, det är att Gud själv i formen av en eld rör sig mellan djurdelarna. Abraham tillåts inte ta del av det. Abraham tillåts inte gå mellan djurdelarna. Han får bara ligga där och titta på. Så det Gud säger är att han säger: jag kommer aldrig bryta min del av förbundet, för jag är evigt trofast, jag är evigt sann. Men om du bryter din del av förbundet, så ska jag ta på mig konsekvenserna av ditt förbundsbrott. Jag ska bli dödad för din skull. Det har du korset uppenbarat redan i första Mosebok 15 för 4000 år sedan. Vi kan be tillsammans. Vi tackar dig, himmelske far, Israels Gud, för att du är suverän och allsmäktig. Du är alltings centrum. Du är 100% sanning. Men jag tackar dig för att du också är 100% nåd. Tack Herre att du utvalde Abraham och Sara av nåd. Tack att du utvalde det judiska folket som ditt egendomsfolk av nåd och just därför för evigt. Tack att du gav dem ett land, en plats, en fysisk konkret plats. Tack att du har gjort det till en källa för välsignelse genom 4000 år. Tack att du sände din son, Jesus Kristus, din enfödde son. Tack att du, Jesus, Gud och människa på samma gång, kom hit till jorden för vår skull. Tack att du led och dog på ett kors av trä för att ge förlåtelse av nåd till alla människor i hela mänskligheten som vill ta emot. Tack att du fullbordade fullt ut första Mosebok 12:3.
att beracha, välsignelsen, gåvan att sitta i ditt knä av nåd genom förlåtelsen som bär hela vägen in i himlen, då öppnades för alla folk i alla tider som vill ta emot dig, Jesus. Nu vill jag be och välsigna Israel och det judiska folket. Mitt i den här svåra tiden som är just nu. Jag vill också be och välsigna alla judar och araber nere i hela det området. I hela Mellanöstern. Och be om en väckelse. Jag ber att du, Jesus, ska tona fram. Vi tackar dig för alla både judar och araber som har fått uppenbarat att du, Jesus, är Messias. Vi ber att många fler ska få möta dig. Vi ber om en väckelse, Fader. Vi tackar dig för rapporten om allt fler som tar emot dig där nere. Och så ber vi för oss här och nu. Tack att vi är utvalda av nåd. Tack att du påminner oss om det just nu här ikväll. Tack, Jesus, att vi om igen ikväll får säga vårt ja till dig. Vi om igen får ta emot din förlåtelse, din nåd. Vare sig vi sitter vid datorn eller är här just nu inne i kyrkan. Tack, Herre, att din förlåtelse gäller inte bara synderna på ytan. Utan din förlåtelse, ditt dyra blod, du som är Guds lam som tar bort världens synd, det gäller alla våra synder. Tack, Herre, vi just nu kan bara bära fram inför dig alla våra synder. Så just nu bara lämna öppet. Du kan tyst i ditt hjärta, om du så vill, sträcka dig mot Jesus. Han som blev dödad för vår och allas synd. Du kan vända dig till honom just nu och be om förlåtelse. Vi blir så starkt påminna om den här bilden av att du får sitta i Jesu knä. Jag tror det finns många här inne och det är många via skärmen. Där du liksom någonstans, ja, du har kanske öppnat dig för Jesus. Men på något sätt så är det som att det är på distans. Och du behöver inte ha någon distansering till Jesus i denna tid. När vi är så vana att leva i distans till varandra. Jag tror Jesus vill säga till dig just nu ikväll att du behöver inte ha distansering till honom. Utan han inbjuder dig just nu att om igen komma fram och sätta dig i hans knä. Även om du är vuxen sedan länge så är du välkommen att som ett litet barn sitta i hans knä. Han välkomnar dig hur mycket du än syndat. Han proklamerar sin förlåtelse att han gav sitt dyra blod för din skull. Han lägger sina händer på dig just nu. Den helige ande strömmar över dig. Med ny kraft. Nytt liv. Nytt mod. Nytt hopp. När den helige ande får strömma till dig. Genom Jesu händer. De genomborrade händerna. Vi välkomnar dig, helige ande. Du som är Gud, du som är en person, Ruach HaKodesh på hebreiska, den helige ande.